Stora vinnarcirkeln, för hon har precis vunnit februari montén med sin Selected Face. Grattis! Tack så jättemycket. Du kom bra till på det. Ja, det är bra kalos för honom kan jag säga. Det var inte alls meningen att det skulle bli så här loppet. Jag hade tänkt mig mer att smyglopp och bara smyga med och se. Eftersom jag inte var nöjd med förra starten han gjorde så tänkte jag då, ja, kan han göra ett bra lopp och plocka lite pengar så är jag helt nöjd. Mm, hur kändes det då efter 500 meter då? Jag tänkte shit, han ligger på alldeles för mycket här i vinden och jag var rädd att det skulle bli stumma ben till slut, men han har en fruktansvärd skalle att kämpa med. Det blir ju överlägsen seger. Ja, det blir ju det. Hur är det då? Var där ute i blåsten i sadeln? Jo, det tar i på sina ställen, det kan jag lova dig. Så det gäller att knipa ordentligt med benen som har satt kvar. Och Selected Face har ju vunnit i Monté förut. Ja, det stämmer. Han har gjort två starter Monté och en seger. Och han hoppade i ledning sista sväng för mig den andra gången. Han fyra lopp förra året. Är han på väg mot något liknande nu, tror du? Jag hoppas på det. Stort grattis. Tack så jättemycket. Linda Allekrans plockar hem februari Montén och gör det tillsammans med Selected Face. Ça va aller. On t'aime l'ambiance à vos.